boys, det är dags för lootboxes. Ja, det är dags för lootboxes. Loot, loot, lootididu. Loota med en lootbox. Ja, vi ska loota med en lootbox. Lootbox, lootbox for 20. 117 lootboxes. Bom, bom, bom. Yay! Yay! Just det, jag skulle kolla en grej. Så. Oj, vad gör jag? Yay! Spännande där. Yay. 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 Yay! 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 Yay. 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 Spännande att öppna lootboxes i alla fall. Yay. Hur många har vi kvar? 90. Oh my god. Hej, hej. Yay. Legendary. Yay, någonting jag inte har. Yay. Oh my god, det är alltså. Yay, legendary pengar. Ugh. Resident sleeper. Legendary. Yay, någonting jag inte har. Yay, förresten. Yay. Hallå? Kan det öppnas? Jag sitter och spamtrycker och inget händer. Yay. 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 Yay.
Det håller jag med om, William. Jag tror man måste höja musiken, volymen på ditt jävla runk lite granna. Vi kan multitaska, så it's okay. Yay. Nu ska vi se vart det är. Yay. Vart fan är det? Åh nej. Missklick. Det borde ju finnas här. Är det där? Nej. Men kan jag sluta missklicka på grejer? Vart tog den vägen? Där är det. Men sluta missklicka, William. What? God. Nu ska vi se. Nu hittade jag ju inte vart det var. Där klickade jag. Yay, gick i duplicates. Bra, Moira. Legendary! Yay! Och icke-duplicates börjar nu, verkar det som. Så då har vi vadå, typ 60 lootboxes utan duplicates tills vi har fått alla grejer med legendaries. Yay. Just det, vad sa jag skulle göra? Volymen. Jamen, säck. Sen en sista där. Här kommer bussen! Det håller jag med om, William. Nu är det så. Nu har vi pillat där. Och så klickar vi på kuken där. Nu är det så. Ah, nu har vi suttit och pillat lite grann. Ah, vad spännande med lootboxes. Isn't this exciting? Boy, oh boy, oh boy. Kolla, vi är snart redo att vara Moira main team! Kolla, vi får ju Moira grejer! Exciting! Ja! Är vi inte done snart? 42 kvar! Fucking hell, vilket waste of time det är. Legendary Moira, hurra, ja. Det här är typ som att spela Mercy. Resident Sleeper. Oj, shot fired. Resident Sleeper.
Legendary! Yay. Hallå! Kan något hända? Gud vad exciting det här är alltså. Boy oh boy oh boy oh boy oh boy oh boy. Resident Sleeper, 15 kvar, snabba på. Resident Sleeper. Legendary, yay. Hallå! Yay. Det var alla lootboxes! Ska vi se hur mycket credit vi fick. 1698, jag tror vi började på 1889-60. Tror jag. Ska vi kolla här. Minus det där är så där. 8020 credits delat på 117. Average 68 credit per fitta. Kolla här, vi är 51 av 57 grejer till Moira.
Nu kan vi ju göra Moira till Opi-Opi. Den här är ju nice. Kan vi göra sådär. Finns ju bara en spray vi ska ha. Oj. Vilken tror ni är bäst av de här teamen? Jag gissar på... Den här ser ju fränast ut. Kolla, det är ett streck. Det är en gubbe. Det är ett... En bro med en... Någonting på. Den här är bra. Jag kan garantera er. Åh, victory pose. Åh, bollar måste vi ha. Vem gillar inte bollar? Finns för böga emotes. Jävlar vad böga. Jävlar vad böga emotes. Fan heroic är minst bögig och den är fan riktigt icke straight. Ska vi se här, vad har vi för fina skin vi kan vara Moira main med? Då har vi det fulaste, rött. Det är ju jättefint. Gult, oj. Jävlar. Ja, det här ser det... Det här var ju det mest böga, det tar vi ju. Nice! Nu behöver vi bara ett guldvapen till Moira så är vi ju redo att vara Moira main. Den var fin. Ja, vi har nästan allting till Ryan. Spännande. Fick jag en spray till Mercy? What the fuck är det här? Hopp. Tack för den, Gaben. Det är inte Gaben, han heter Jeff Kaplan! Han får leta Gaben om han vill. Åh, den här är ju... Perfekt. Ja, det var ju kul att öppna lootboxes. Ten out of ten would open lootboxes again. Ja, var inte det jävligt roligt?